bara säga så här att jag är helt chockad över att det är så många som har anmält sig till våran kvällsbibelskola, första kursen. Tänkte säga nästan en stor applåd till er allihop. Förra veckan var det 45 anmälda och så i morse så fick jag ett telefonsamtal från Bilda, studieförbundet som var hand om anmälda. Och sa hon att det är 78 anmälda. Och jag tänkte såhär, wow, vad händer nu? Men det är jätteroligt att se allihop. Jag har inte hunnit hälsa på alla, men jag heter i alla fall Simon Johansson. Och kommer vara den som leder den här kursen om apologetik, som alltså är försvar av den kristna tron. Lite praktiska saker bara innan vi fortsätter. Har alla fått ett sånt här anteckningsblock med lite papper instuckna? Är det någon som inte har fått ett sånt så kan ni lyfta upp handen nu, så kommer någon och springer med såna till er. Jag ser ingen just nu. Trevligt. Det här är ju jättefint. Anton Hildorsson har fixat en snygg logga för kvällsbibelskolan, så har liksom våra egna grejer. Ja, det är fantastiskt. Så då kan ni anteckna, för ni kommer få med er en massa saker de här kvällarna. Så att det finns ingen chans att ni kommer komma ihåg allting själva, om ni inte har någon så här väldigt Rain Man-minne av något slag. Men för jättegärna anteckna, det är som sagt inget tång eller så, men det är det de här är till för i alla fall. Förstått det. Sen har ni fått ett papper också. Det första pappret som det står på båda sidorna. Där det står upplägg på kursen, apologetik. Och jag tänkte bara liksom dra igenom det lite grann nu, så att ni får koll på vad det är vi kommer att prata om de här tillfällena. Nu är det alltså tillfälle ett. Och det är två lektionspass på varje kväll. Vi håller alltså på mellan 19 och 21 och vi kommer hålla de tiderna ganska strikta, så att ni, tänkte säga, ni som har bokat taxi eller ni vet att ni kommer hem efter 21.00 helt enkelt. Och nu kommer vi ha en introduktion då, det är vad jag håller på med just nu, genomgång av kursen. Och så kommer vi börja prata lite grann om någonting som kallas för epistemologi. Är det någon som har hört det ordet förut? Upp med hand så får se. Det är några. Jag ska förklara vad det är. Epistemologi, det är läran om kunskap. Hur kan man veta någonting överhuvudtaget? Och jag tänker att ska vi prata om såna här frågor som om Gud existerar och finns, om den kristna tron är sann eller inte, då kan det vara väldigt bra att börja i den änden. Sen kommer vi andra passet, efter att vi tar lite kaffe eller te här, prata om kosmologiska argument kring Guds existens. Det kommer ni få reda på då vad det handlar om, så jag ska inte säga mer om det nu. Nästa måndag kommer vi prata om förhållandet mellan tro och vetenskap. Och vi kommer prata lite grann om det som kallas för teleologiska argument kring Guds existens. Som alltså handlar om, vad kan vi se i naturen som pekar på att det finns en Gud? Alltså här kommer vi prata väldigt mycket om hur tro och vetenskap kan gå ihop. Och till och med vad det finns för belägg för det. Jag glömmer aldrig det citatet som jag hörde från en vetenskapsman, ganska beryktad. Så han sa så här: lite vetenskap det får människor att sluta tro på Gud, men mycket vetenskap det får människor att tro mer på Gud. Och det är någonting som jag kan säga, det stämmer i mitt fall i alla fall också. Så vi kommer att prata om sådana saker. Tillfälle tre, då kommer vi bli lite mer så här åt det historiska hållet. Och så kommer vi prata om Bibelns tillkomst och trovärdighet. Kan man lita på Bibeln? Och varför? Och lite grann om Jesus, som ju är var en historisk person. Vad kan man veta egentligen historiskt om Jesus? Och där kommer vi titta både lite grann på skeptiska forskare och troende forskare och se vad de har gemensamt och sånt där. Och vad finns det för argument hit och dit? Fjärde tillfället, då kommer faktiskt jag inte ha första lektionspasset, utan Robin Håkansson, som en del känner om ni är med i den här församlingen, kommer ha det. Och då blir det lite praktisk tillämpning. Frågor om hur kan man använda det här som vi har fått lära oss på olika sätt i mötet med människor. Och sen kommer jag ha också då om kristendomens exklusivitet. Alltså, om det nu är så att vi kommer fram till att det är troligt att det finns en Gud, varför i hela världen ska man då tro på Jesus eller på kristendomen? Är det inte så att alla religioner eller alla vägar leder till himlen, leder till Gud?
Det är ganska vanligt att tänka så idag, att ja, men, det spelar inte så stor roll, bara du är en hygglig människa och sådär, så kommer det gå bra sen, för att alla vägar leder till himlen. Så där står det ju inte riktigt i Bibeln, och då ska vi kolla lite grann på det. Vad finns det för tankar och skäl att tro att det kanske ligger till så att Jesus är enda vägen till Gud? Och sen, sista tillfället, då står det så här: redovisa uppgift i grupper. Nu blir ni väl alldeles jättenyfikna på vad det handlar om. Och längre ner på det här pappret så står det så här: redovisningsuppgift. Jag har nämligen tänkt att ni ska få någonting att göra också. Så sista tillfället, det första passet, då kommer vi dela in er i grupper, om man kanske 5 stycken i varje grupp. Och så kommer ni få berätta vad ni har gjort i den här uppgiften. Liksom dela det med de andra. Och om ni känner så här, men jag kan inte, ni kommer inte stå här framme. Men ni kommer sitta kring borden och egentligen bara prata. Det här har jag varit liksom fastnat för. Det här har intresserat mig och det här tog jag reda på lite extra. Och då är det så här att jag är så snäll så jag har till och med låtit er få välja mellan 2 olika typer av uppgifter. Den första är att välja ett argument för eller emot Guds existens. Studera argumentet lite mer ingående, man kan läsa på internet eller böcker och sådana saker. Och så sen vill jag att ni funderar, för det här ni ska prata och liksom berätta för de andra gruppen sen då. Varför valde du just det här argumentet? Sammanfatta det kortfattat. Vad finns det för motargument eller invändningar mot det här? Och så att du själv tar ställning. Varför, vad tänker du om det här? Vad är din egen ståndpunkt? Eller så kan man välja att intervjua en person som inte tror som en själv. Man hittar någon, gärna någon i ens omgivning, en faster eller mamma eller syskon eller arbetskollega eller vad man vill. Som inte tror riktigt som du. Och så gör man en liten kort intervju. Vad är personens argument för sin tro? Varför tror de som de gör? Hur skulle du bemöta det argumenten? Vad har du lärt dig av den övningen? Har du lärt dig någonting av den intervjun? Är det klart? Så sista gången, jag liksom slänger bara ut det här nu, så har ni alla den uppgiften där. Så välj en av de här, ni ska inte göra båda, men välj en av dem. Och så sista gången då blir det tillfälle att i gruppen liksom redovisa den för de andra i den lilla gruppen. Så känn inte så här nu att, vad jobbigt och hemskt, och nu blir det liksom skola här. Det är ju, det är bibelskola, men se det som en liten, en rolig utmaning istället. Därför att jag tror nämligen att när du jobbar med en sån här uppgift så kommer det sätta sig bättre, det vi pratar om. Det är enda anledningen till att jag är här. Det är inte för att jag är sadist. Även fast jag har varit kemilärare i 3 år så är jag inte sadist. Ja, men man måste vara lite sadistisk om man ska vara lärare. Nej. Jag skojar bara. Och sen är det så här också. På det här pappret så har jag också gett er lite litteraturtips. Det här är ingenting som jag förväntar mig att ni ska läsa nu. Det är liksom ingen universitetskurs som ni ska få betyg i. Men jag har gett er lite tips. Och jag tänkte faktiskt också gå igenom det här. Den boken som jag faktiskt tycker är bäst av de här, det är den här, Till trons försvar, handbok i kristen apologetik av William Lane Craig. Han är dubbeldoktor. Jag tror att han är doktor både i teologi och filosofi. Han har debatterat mot Richard Dawkins, alltså en ateist som är väldigt, ja, en ganska känd person. Skrivit en bok som heter The God Delusion och såna här saker. Väldigt rabiat religionsmotståndare, ganska känd evolutionsbiolog. Han har debatterat med honom, han har debatterat med alla möjliga olika andra kända och mindre kända ateister. Så den här killen har kött på benen, han vet vad han pratar om. Väldigt, väldigt intressant. Så Till trons försvar, jag kan bara tipsa er om den ifall det är någon som är liksom intresserad av att faktiskt läsa vidare om det. Och sen har vi en hel del andra saker också. C.S. Lewis, klassiker, kan man vara kristen. Det är lite blandning av hans vittnes, nu att han ska skriva Narnia-böckerna. Han var ju ateist, men blev kristen egentligen bara för att han liksom resonerar sig fram till i stort sett att det måste vara så här. Och det här är en bok som är lite blandning av hans vittnesbörd, hur han kom till den slutsatsen, och också en, så att säga, det är apologetik. Han pratar om varför han menar att det är rimligt och hållbart att vara kristen och tro på den kristna tron.
Det finns en som heter Fallet Jesus av Lee Strobel. Det här är också en intressant person. Han är reporter. Hans fru blev frälst, blev kristen. Och han tänkte så här: nej men snälla någon, hon har gått och blivit helt galen. Nu ska jag minsann bevisa för henne att det här är bara humbug. Det är bara bluff alltihopa. Så han då som grävande journalist, han tänkte så här: nu ska jag fara intervjua folk. Jag ska intervjua folk, liksom experter på de här områdena. Och så ska jag bevisa för henne att det här är bara strunt. Och vad tror ni händer? Jo, medans han far runt och försöker bevisa att kristendomen inte stämmer. Och att Jesus, framförallt riktar han in sig på Jesu uppståndelse. Han tänkte så här: om jag kan motbevisa att Jesus uppstod, då är det bara flahalsar. Och så gjorde han det, och i processen blev han själv kristen. Och så skriver han den här boken, där det är med intervjuer med alla de här olika experterna och argument hit och dit och sådär. Så det är också en intressant bok. Ursäkta att det blir mycket böcker här, men här är en som inte står med på listan som jag tog med ändå. Francis S. Collins. Det här är en väldigt prominent vetenskapsman. Han är chef för The Human Genome Project. Har ni hört talas om det? Alltså man har kartlagt hela människans DNA-kod. Det är alltså 3,1 miljarder gener. Och han har varit chef för det projektet. Han har, när det här släpptes så stod han bredvid dåvarande amerikanska presidenten. Jag tror att det var Bill Clinton då. Och liksom, det var stort, det var ett jättestort genombrott genom vetenskapen. Han är också troende kristen. Bekännande kristen. Och han är en kristen som tror på evolutionen, men också på Bibeln. Vi behöver inte vi hålla med om allt det, men det är en väldigt intressant bok där han pratar om de här sakerna. Guds språk, när vetenskapen möter tro. Och så måste jag bara få ge ett exempel till. John Lennox, han är professor i matematik på Oxford och kristen. Har skrivit en bok som heter Guds dödgrävare, har vetenskapen begravt Gud. Om man är intresserad av förhållandet mellan tro och vetenskap, som vi ska prata om nästa gång lite extra, så här är en kanonbok. Den här snubben, John Lennox, kan du också leta upp på YouTube. Han, på samma sak som William Lane Craig. Han är i debatter, han håller föreläsningar och han är både ödmjuk, rolig, men oerhört duktig och klipsk. Det finns många gånger jag har sett på debatten när han debatterar den här Richard Dawkins då, som är väldigt, väldigt stenhård ateist. Och han lyckas på ett väldigt roligt sätt liksom fånga honom och ställa saker på sin spets. Utan att för den skulle liksom agera som en översittare eller någonting sånt. Så kan jag också verkligen rekommendera John Lennox. Nu ska vi inte gå igenom hela högen här för det, vi ska gå vidare. På baksidan av det här pappret så har jag bara egentligen skrivit upp lite grann vilka olika typer av frågor som vi kommer gå igenom de olika gångerna. Om ni till exempel undrar vad grundläggande epistemologi är, så står det där att hur kan vi veta någonting? Frågan om hur kan veta eller inte veta något om Gud. Kosmologiska argument, sånt som rör universums början och skapelse. Det finns inte sådana ord. Ni behöver inte läsa det, men jag bara liksom har med det. Det är de olika typer av frågor som vi kommer gå igenom de här kvällarna. Är det någon som direkt nu har någon fråga som rör det praktiska eller upplägget eller någonting sånt? Så känn er fria att ställa den nu innan vi går vidare. Allting är klart som korsbad. Härligt. Då kör vi igång. Så nu är det den här läget som gäller. Har ni sett att vi har blivit sponsrade med pennor från studieförbundet Bilda också? Jag har gjort ett reklam. Sponsrad av Bilda. Jag tänkte så här också att alla skulle få presentera sig själva lite grann. Men jag inser att det har vi inte tid med när det är så här. Så nu kör vi bara. Det är bra. Ronja är på bettet här. Om den kör på nu bara. Så lite introduktion. Apologetik. Var kommer det ordet ifrån? Jo, nu ska jag faktiskt börja med att slå upp en bibelvers. Första Petrusbrevet kapitel 3 och vers 15. Då står det så här. Och vers 16 tänkte jag också läsa. Jag börjar mitt i vers 15. Var alltid beredda att svara var och en som begär att ni förklarar det hopp ni äger. Men låt det ske ödmjukt, med respekt och ett rent samvete.
så att de som talar illa om er goda livsföring i Kristus får skämmas för sitt förtal. Var alltid beredda att svara var en som begär att ni förklarar det hopp ni äger. Det här med att svara där, det ordet på grekiska är apologia, som apologetik kommer ifrån. Och det egentligen betyder bara att liksom försvara eller bemöta. Så att det är vad det handlar om. Apologetik är frågor om Guds existens, kristendomens sanning, vad det finns för intellektuella skäl och argument för och emot i de här frågorna. Det är vad apologetik handlar om. Och jag ska säga det också, man måste ju inte vara kristen för att gå den här kursen. Utan syftet är tvåfaldigt. Dels är det för dig som är intresserad av kristen tro och vill veta varför tänker de så där konstigt som de tänker. Hur i hela världen kan de tro så där? Om du tänker så är det helt perfekt att du är här, för då ska du få veta varför vi tror så. Och det andra är för dig som är kristen redan men känner att du vill bli utrustad för att faktiskt kunna försvara din tro i vardagen. När du möter människor som ateister som liksom säger olika saker så om du liksom har den här kunskapen så är det lättare för dig att kunna svara. Och att kunna ge skäl till tro helt enkelt. Så, vi ska börja med det här med epistemologi. Och vad det handlar ju om kunskap. Ser alla att jag har skrivit kunskap där? De flesta är överens om att kunskap kan definieras på följande sätt. Det är sann rättfärdigad tro. Ja, men då säger någon så här, men är inte kunskap att veta? Jo, men det är liksom precis samma sak. Det är ungefär som att säga så här, mjölk är mjölk. Eller liksom, att veta och att ha kunskap, det är liksom precis samma sak. Så ska man bryta ner det till vad det innebär att ha kunskap, så är de flesta överens om att det är så här man gör det. Det är sann rättfärdigad tro. Sann betyder att du ska tro någonting som stämmer överens med verkligheten. Du kan ju tro en massa saker och det kan vara sant eller falskt. Och om du tror att det finns enhörningar på Alnön så är ju det kanske inte sant, tror jag. Då är inte det kunskap. Det är liksom en falsk föreställning bara. Alla är med på det, va? Så att för att någonting ska ha kunskap måste det vara sant. Det måste korrespondera med verkligheten på något sätt. Det är det första. Sen menar man att det måste vara rättfärdigt, alltså det måste finnas goda skäl för att tro det. Om man inte har goda skäl så är det inte kunskap. Man kanske bara råkar tro rätt, men det betyder inte att man vet det. Är ni med på det? Och sen är det en tro. Och här kanske en del hajar till, men inte vetande och tro motsatser. Nej, all kunskap är tro. Om jag verkligen har kunskap så tror jag att det är så, eller hur? Eller? Om jag säger så här, min syster sitter här och pekar dit. För det gör hon nämligen, hon heter Pauline, hon sitter där. Då är det ju så här att jag tror ju verkligen att hon sitter där, eller hur? Jag tror att hon sitter där. Jag har goda skäl för det, för jag ser en person som verkar vara väldigt lik henne. Och det är sant. Kan ni kanske hjälpa mig att konstatera? Ja. Så kunskap är sann, rättfärdigad tro. Och då är det så här att all kunskap bygger egentligen på tre olika faktorer, kan man säga. Det är tre saker som kunskap bygger på. I botten av allting så har vi det vi kan kalla för trosantaganden.
eller premisser. All kunskap är baserad på trosantaganden. Man börjar någonstans. Man börjar med ett antagande. Och sen har vi en del till här. Och den kan vi kalla för empiri. Eller erfarenhet. Alltså vi kan observera världen och det är en källa till kunskap. Det är så väldigt mycket naturvetenskap fungerar, att man gör experiment, man gör observationer och så får man kunskap genom det. Men man ska ju vara medveten om att det här kan inte stå för sig självt, utan det måste vara baserat på trosantaganden. Varför då? Kan jag inte bara se att det står en katt där? Och så är det så. Nej, till och med naturvetenskapen baseras på väldigt grundläggande trosföreställningar. Som till exempel, jag ska ge några som naturvetenskap är baserat på. Det baseras på att det trosantagandet att det faktiskt finns en materiell värld. Det kan inte du och jag bevisa utan att anta det bara. Därför att ni kanske har sett Matrix. Vi skulle kunna drömma allting, hallucinera allting. Det finns inget sätt att helt 100% pröva att det faktiskt finns en materiell värld. Förstår ni vad jag säger med det? Vi kanske bara drömmer, hallucinerar. Men vi antar att det finns en fysisk materiell värld, för det verkar väldigt sannolikt. Det är väldigt troligt. Det är ett trosantagande som ligger till grund för naturvetenskaplig forskning. Det finns en materiell värld som vi kan undersöka. Ett annat trosantagande inom naturvetenskapen är till exempel alla naturlagar är likadana i alla delar av universum alltid. Det finns inget sätt att bevisa det. Hur ska du kunna bevisa det? Du kan inte det. Däremot är det så här, om du observerar att en viss naturlag fungerar, så gör vi antagandet att det är likadant på alla andra ställen. Eller hur? Så det finns sådana där trosantaganden, kan man säga, i botten på all kunskap. Och sen finns det en sak till. Och det är rationalitet, eller logik. De flesta är överens om att om vi ska kunna veta någonting så måste vi hålla oss till logiska regler. Och det kan vi heller, det är också egentligen ett trosantagande, men det verkar vara ett väldigt, väldigt, väldigt rimligt trosantagande. Av det enkla skälet att logik handlar egentligen om att eliminera motsägelser. Om man hittar motsägelser, då är det något som inte stämmer. Va? Och utifrån det så kan man resonera sig vidare till olika logiska principer och regler. Så vi ska inte gå in för djupt på det, för då kan vi tappa bort oss fullständigt. Men de här tre sakerna är grundläggande. Vi har trosantaganden, vi antar saker och vi försöker anta saker som är självklara för de flesta människor och extremt sannolika. Som till exempel, det finns en materiell värld, 1 + 1 är verkligen 2, och så vidare. Och så har vi rationalitet och logik, som vi kan fortsätta resonera på våra trosantaganden. Och så för vi in erfarenheter, observationer, experiment. Och här mellan kan vi gå lite så här, vi kan till och med ändra våra trosantaganden, för det verkar vara något som inte riktigt stämmer här, så får vi gå lite fram och tillbaka. Och utifrån det här så gör vi tolkningar.
Då blir det mycket pilar här. Utifrån trosantaganden, observationer och ren och skär logik, alltså att vi kan resonera, vi lägger ihop ett och ett, så gör vi tolkningar av hur verkligheten är. Och så får vi kunskap. Och sen kan det dyka upp problem. Saker som inte verkar stämma överens med våra teorier och det vi har kommit fram till, våra tolkningar. Då får vi liksom mata in problemen i processen också. Förstår ni vad jag menar med det? Vi matar in, ja men just det, nu till exempel det här med att förr trodde man att jorden var centrum och sen cirkulerade solen och månen och planeterna runt jorden. En geocentrisk världsbild. Och det var mycket observationer du kunde få gå ihop med det. Med det sättet att se det. Men så börjar man se att vissa planeter, de rör sig inte som de borde göra ifall jorden är i centrum. Så då börjar man liksom, förstår ni vad jag säger när jag säger mata in problemen? Man börjar mata in nya observationer, ny fakta. Och så börjar man se att men den här, vi kanske måste överge den här världsbilden för någonting annat. Till exempel att solen är i centrum. För när vi låter solen vara i centrum, då faller de här bitarna på plats. Då helt plötsligt rör sig planeterna över himlen, sett från jordens perspektiv, och på det sätt som vi bör förvänta oss om jorden är i centrum och så vidare. Jag hoppas inte det blir för krångligt eller så här, men det verkar som att ni är med än så länge. Så matar man in, man matar in problemen, nya observationer, och så gör man nya tolkningar, och så kan man säga att vår kunskap växer. Och samtidigt som vår kunskap växer, så växer också vår medvetenhet om hur lite vi vet. För så är det oftast. Desto mer man vet, desto mer vet man att man inte vet. De mest stensäkra typerna, de är oftast, jag tänkte säga idioter, det får man inte säga. Jesus har sagt att man inte får kalla folk för idioter. Ni förstår vad jag vill ha poängen. Om man är väldigt, väldigt stensäker på väldigt, väldigt mycket, så kan det vara en indikation på att man faktiskt inte vet så mycket. Och det jag möter när jag pratar med människor, speciellt om Gud och om tro, det är att man sätter det här med tro och vetande emot varandra. Och man är inte medveten om att vetenskapen själv baseras på tro. Trosantaganden. All kunskap baseras på trosantaganden. Så nu ska jag vilja ställa en fråga till er här. Vart hittar ni Gud i allt det här? Om Gud finns, vart är det ni ska leta efter honom? Är det så att Gud bara är ett grundläggande trosantagande som vi inte kan bevisa, utan det handlar bara helt enkelt om vad du väljer att tro på? Gud finns, eller Gud finns inte, och sen bygger du allt annat på det. Det kan ju vara ett alternativ. Är det så att vi ska leta efter Gud i erfarenheten, observationer? Ska vi börja gå omkring med förstoringsglas och titta efter Gud? Eller ska vi med teleskop ut i rymden och se om han står där någonstans och bara, här är jag? Eller hur ska man göra? Eller är det så att vi kan resonera oss med logik bara fram till att Gud finns? Det försökte en filosof som heter René Descartes göra. Han som har sagt, cogito ergo sum, jag tänker alltså finns jag. Han menade att, nej, jag ska stänga ute allting, jag ska observationerna, det kan vara bara en dröm, det kan vara hallucinationer. Och så ska jag bara tänka, vad i hela världen kan jag vara mest säker på? Och så kom han fram till att det var bara en sak han kunde veta med säkerhet. Och det var att eftersom han tänker, så måste han finnas. Och det är egentligen väldigt smart, därför att om man ska liksom argumentera mot honom, så kan man ju säga så här, ja men det är inte säkert att du finns. Du kanske är lurad. Ja men vem är lurad då? Så det är ganska vattentätt han faktiskt kom fram till. Om jag tänker, om det finns en enda person på i hela världen som har ett medvetande, och det tyckte jag att han själv hade i alla fall, och det tycker jag att jag har också, då kan jag veta att även om jag är lurad, så är det någon som är lurad. Alltså måste jag finnas. Och så utifrån det så tänkte han att han skulle bygga upp allting. Sen gick han vidare till att försöka bevisa Gud på ett liknande sätt. Med mer eller mindre bra lyckade resultat.
Men är det där vi ska hitta Gud? Kan vi resonera oss fram till att Gud finns med enbart med hjälp av logik? Nu skulle jag vilja att ni bara satt er, vänder om och pratar lite grann. Ni har ju bord om den här frågan. Vart i det här kan vi leta efter Gud? Om vi ska ta reda på att Gud finns eller inte, vart ska vi börja? Vart finns han? På vilket område? Ni får typ sådär 3 minuter på er. Det här skulle nog liksom både kristna och ateistiska, skeptiska och filosofer från andra trossammanhang också hålla med om. Det är de här liksom 3 grejerna kunskap bygger på, va? Så att bara så att ni vet det, det här är inget kontroversiellt, det här är liksom alla överens om, kan man säga. Vart hittar vi då Gud? Ja, jag tänkte inte svara kanske direkt på den frågan, men jag tror att det är en bra idé att använda sig av alla 3.
Faktiskt. Och sen är det ju så här också. Vi kristna, vi tror ju att det finns, kan man säga, en fjärde sak här också. Och det vi kallar för uppenbarelse. Och då kan man tänka så här, men det kan man väl inte åberopa, uppenbarelse. Jo, men om man ska ställa frågan om Gud finns eller inte finns, kan man ju inte börja med att anta att han inte finns. För om man börjar med att anta att han inte finns, så kommer man ju aldrig komma till någon annan slutsats än att han inte finns. Eller hur? Om du börjar med att anta att Gud inte finns och så kommer du fram till att han finns, då är du ologisk. Så att om man ska fundera på den här frågan, då måste man börja med en lite mer öppen perspektiv och säga att Gud kan finnas. Och det kan också vara så att Gud inte finns. Då är man liksom intellektuellt ärlig. Och om det är så att Gud finns, då finns det i alla fall en möjlighet att Gud kan uppenbara sig för människor. Eller hur? Så vi kristna tror ju att Gud uppenbarar sig för oss. Och då kan man fundera på, vart går det in? Jo, oftast går det in här. Gud uppenbarar sig för oss genom en kanske personlig upplevelse. Det är ju en erfarenhet. Eller Gud uppenbarar sig för oss genom historien. Det tror ju vi kristna. Att Jesus är Gud som har blivit människa. Och vi tror att Bibeln är ett vittnesbörd om vad Gud har gjort i historien. Det är ju också på ett sätt erfarenhet. Det är inte upprepbar erfarenhet, men det är i alla fall erfarenhet. Va? Så det går oftast in där. Men man kan ju också tänka sig att Gud faktiskt har uppenbarat sig på det sättet att det finns innerst inne i varje människa någonting som säger Gud finns. Och så kan man undertrycka det på olika sätt. Det finns en del filosofer som tänker så också. Då är man lite mer inne på att Gud går att härleda härifrån. Så. Men jag tror att det är en bra idé att ha med alltihopa. Och att börja fundera på, finns det logiska skäl till att acceptera Guds existens eller förkasta den tanken? Finns det empiriska skäl, alltså i vetenskapliga observationer, både naturvetenskapliga och historievetenskapliga observationer, som gör att det finns skäl att tänka sig att Gud finns eller inte? Va? Vad är det för slutsatser vi kan dra av det här? Jo, för det första att all kunskap bygger på tro. Även, så att säga, ateism bygger på trosantaganden. Och sen är det så här också, att de flesta av oss, mycket mer än vi vill erkänna, bygger vår kunskap på auktoriteter. Fast vi lever i Sverige 2018, där man kan se lite så här med misstänksamhet och skepticism på auktoriteter. Så jag menar, varför tror du att jorden är rund? Är det för att du har sett det från rymden? Eller är det för att du litar på din högstadielärare? Eller hur? Det är faktiskt så att det är en försvinnande liten del av vår kunskap som vi har härlett själva. Det är väldigt mycket där vi faktiskt bara kör på blind tro. Även som ateist. Sen kan du tycka att kristna tror blint hur mycket man vill, va? Men vi accepterar väldigt mycket därför att andra har sagt det. Inte vilka som helst, men vi tycker att om de är trovärdiga, då tror vi på dem. Så om läraren säger att jorden är rund, det har man bevisat genom experiment. Det har jag sagt massa gånger när jag har fysiklektioner. Jorden är rund, det vet vi idag. Då är det ju ofta så att mina elever tror på mig. För att jag har en auktoritet. Och sen är det så här också att de slutsatser man drar är oftast väldigt påverkade av den världsbild man har redan från början. Alltså vilka trosantaganden, vilken, så att säga, vad tror man är möjligt redan från början? Det påverkar väldigt mycket vilka slutsatser man kommer till. En annan slutsats som jag drar, det är att om Gud finns, alltså om Gud är verklig, så bör han inte vara i motsättning med empiriska data och logiska resonemang. Kan vi vara överens om det? Om Gud är på riktigt, så bör det inte finnas några verkliga motsättningar mellan det vi observerar och tanken på Gud
och mellan logiska resonemang och tanke på Gud. Eller hur? Och den sista slutsatsen. Om man ska undersöka frågan om Gud finns, kan man inte på förhand utesluta möjligheten till att han kan välja att uppenbara sig för oss på olika sätt. Men så har det varit mycket för mig. Jag har alltid varit intresserad av naturvetenskap och filosofi och såna här saker. Kanske märks. Och det har varit en viktig del för mig att undersöka sådana frågor i förhållande till Gud och kristendomen. Men jag tackar ju Gud för att jag också har fått uppleva honom personligen. Att jag har fått vara med om saker på liksom subjektivt som gör att jag kan liksom inte förneka honom. Och det är då ännu bättre när man ser att de här sakerna går hand i hand. Att de går ihop. Min personliga subjektiva erfarenhet, som egentligen bara är ett bevis för mig och inte för någon annan, tillsammans med mer objektiva argument och belägg. Va? Och så ser man att det här stämmer ihop, och då halleluja, tänker jag. Ni fick ett annat papper också. Jag skulle bara vilja att ni tittade lite på det andra pappret som ligger där. Då står det så här: min argumentstege till tro på kristendomen. Det här skrev jag ihop när jag debatterade med en ung ateist förra året. Och det visar lite grann hur jag tänker. Alltså hur jag resonerar mig fram till tron på den kristna guden. Och det här ska inte vi gå igenom nu, men jag vill att ni ska ha det. Därför att vi kommer i den här kursen röra oss nerifrån och upp i den här trappan, eller den här stegen. Så idag efter pausen så kommer vi börja med det som är trappsteget längst ner. Kosmologiska argument, eller vad är det som orsakar universum egentligen? Och sen när vi liksom har fått något att stå på där, då kan vi gå vidare till steg nummer 2 som blir nästa gång. Vad finns det i naturen som pekar på en designer, som pekar på Gud, en personlig Gud och så vidare. Och så kan man gå vidare. Steg 3 är det man brukar kalla bland för det moraliska argumentet. Alltså det här med att vi har ett samvete och att vi tycker att saker är rätt och fel. Var kommer det ifrån? Vad pekar det för riktning? Och så går vi vidare till historiska fakta som blir gång 3 då. Och sen de där 3 på toppen. Det blir mer och mer personligt också desto längre upp man kommer. Nummer 5 där, det är det här var inne på, alltså personliga upplevelser av Gud. Att jag personligen har upplevt honom. Att jag kan säga övertygad att Jesus har gett mig frid. Jesus har förvandlat mitt liv. Jesus svarar på mina böner och så vidare. Och nummer 6 där hänger ihop väldigt mycket med det. Alltså att testa Bibelns Gud och Jesu anspråk för att se om de håller. Många gånger när jag går ut och evangeliserar så jag brukar köra med en liten standard så här. Tror på Gud? Så kan man få lite olika svar. Och så om de säger nej så säger jag så här. Har du testat honom någon gång då? Och då ser de flesta ut som frågetecken. Testa Gud. Kan man det? Ja. Det finns saker i den här boken. Sanningsanspråk. Som går att testa. Och där kan man ju säga hur mycket som helst. Jag var bara faktiskt förra veckan. För lite drygt en vecka sedan så var jag uppe i Stöde. Ska bara ta ett sånt här exempel, bara för att det är coolt. Så kom jag dit och så satt jag och pratade med en kvinna och så upplevde jag hur Gud sa till mig att hon har ont i ryggen. Och sen glömde jag faktiskt bort det, för vi var inne i något intressant samtal. Jag tänkte att jag ska vänta tills vi i alla fall fortsatt, men det är bara för att få mig iväg så här. Och så sen pratade jag med henne igen och då visade att hon hade ont i ryggen. Ja, bingo, tänkte jag. Det kan ju bara vara ett sammanträffande naturligtvis. Fast när man har varit med om det liksom
tiotal, kanske hundratal gånger. Så då börjar man tänka att det kanske inte är så stor sannolikhet att det bara är ett sammanträffande längre. Så fick jag be för henne. Och hon skrev ett sms till mig några dagar senare att hon hade inte haft ont i ryggen sen vi bad. Men hon hade blivit hela. Alltså sånt, det är inte sånt vi ska ägna den här kursen mest åt. Men jag vill bara säga det. Det finns ju såna här saker också. Och sen det sista steget för mig är att börja fundera så här. Erfarenheter, argument, olika belägg. Vad pekar det här sammantaget åt för håll? För det är så här att tar vi bara ett enda argument för Guds existens, så kan jag garantera att du säkert kan slå hål på det på något osannolikt sätt om du vill. Men börjar man titta på många belägg, så, jag menar, så resonerar vi i de flesta i vardagen också. Hittar man många saker som verkar peka åt samma håll, då ökar ju sannolikheten för att det faktiskt är så. Eller hur? Och där blir det då för mig i slutändan det sista steget i tro. Och där har jag personligen kommit fram till att det är, jag behöver mer tro, som i blind tro, för att tro att Gud inte finns, än att tro att han finns. Det är lättare för mig att tro på att Gud finns när jag tittar på alla de här beläggen och erfarenheterna och argumenten och även motargumenten. När jag väger samman alltihopa, då kommer jag fram till att det är så otroligt mycket mer sannolikt att Gud finns, att Jesus är den han sa att han var, att det finns liv efter döden, att Bibeln är trovärdig och så vidare. Och jag tror att det är viktigt att vi har med oss det också. Därför att oftast kan man skjuta ner ett enda litet argument. Och det gäller åt båda hållen. Både åt ateisthållet och åt, så att säga, kristendomshållet. Du tittar bara på en sak, så finns säkert något perspektiv du kan hitta som gör att det är inte helt 100% vattentäta. Så här handlar det om vad är mest sannolikt i alla de enskilda fallen. Och så väger vi samman det på slutet och drar en slutsats. Och det menar jag är det mest rationella sättet att tänka i de här frågorna. För det är så vi gör i väldigt mycket annat. När vi ska komma fram till vad som stämmer och inte. Så argumentsstegen, den får ni utan extra kostnad. Nu gör vi så här att vi tar en 8 minuters rast. Det finns kaffe, te och äpplen där nere vid disken. Och så kör vi igång här. Ja, om 8 minuter. Och då ska vi kasta oss in i frågor som universums början, Big Bang, kosmologiska grejer. Det blir superintressant. Då ska vi ägna den sista delen av den här första kvällen med att egentligen djupdyka in i ett enda argument. Och det kallas för det kosmologiska argumentet. Eller det kosmologiska gudsbeviset. Och det här är det som är egentligen steg ett på min argumentstrappa där också, kan man säga. Ibland kallas det här också för Kalams kosmologiska argument. Det finns lite olika varianter av det. Men jag brukar ställa upp det på följande sätt. Vi har en premiss. Alltså någonting vi antar, som de flesta förmodligen är överens om. Och sen har vi en observation, någonting som är byggt på erfarenhet och empiri. Och sen ska vi utifrån det här dra en slutsats. Och då ser det här argumentet ut så här. Premissen är: allting som börjar existera har en orsak till sin existens. Allt som börjar att existera har en orsak till sin existens. Jag vill göra några klargöranden här innan vi går vidare. Det första är att det här med orsak här, det är en ganska teknisk bemärkelse. Alltså orsak och verkan.
Den här stolen här faller inte bara till marken av sig själv. Det är någonting som orsakade. I det här fallet så var det jag som knuffade den, va? Och så kan vi lägga det här på olika nivåer. Att jag knuffade den, vad berodde det på? Jo, men musklerna rörde sig på ett visst... Vi kan gå det väldigt djupt i molekylärbiologi och allt möjligt om vi vill. Och titta på varenda molekyl, hur de rörde sig för att få musklerna att göra så. Så kan vi gå vidare till att det var en nervimpuls och så vidare. Hänger ni med? Och till slut kanske vi kommer fram till att jag hade något slags märkligt pedagogiskt syfte med att göra sådär. Och det i sin tur är orsakat av någonting. Va? Så att, och de flesta människor, när man förklarar att det handlar inte om att saker ska ha en mening. Jag körde det här argumentet med en gång och då var det en person som sa, men vadå, allt har inte en mening. Om du exploderar en stjärna ut i universum så är det ingen orsak till det. Och då menade han att det finns ingen mening med det. Men det är inte det vi pratar om här, utan här pratar vi om en ganska teknisk bemärkelse av att allting som händer har en orsak. Och anledningen till att de flesta håller med om det här är att vi har aldrig, liksom, vi har aldrig sett någonting någonsin som har brutit mot den här regeln eller premissen. Vi har aldrig någonsin varit med om att någonting händer utan att något har orsakat det. Det andra klargörandet jag vill göra det är att det är allt som börjar existera måste ha en orsak till sin existens. Det är inte nödvändigtvis så rent logiskt att allting som existerar måste ha en orsak till sin existens. Och det finns ett enda undantagsfall, och det är om någonting är evigt. Då behöver det ingen orsak. Eller hur? För då har det aldrig börjat att existera. Då har det bara alltid funnits. Men om någonting börjar att existera så måste det finnas någonting som har orsakat att det började att existera. Helt enkelt. Så det här är vår första premiss. Och sen har vi en observation. Och den här observationen, den är, kan vi formulera väldigt enkelt, vi ska gå djupare på den sen. Universum har börjat existera. Universum har börjat existera. Och då är det så här då att slutsatsen vi kan dra det är logiskt här nu att om allting som börjat existera har en orsak till sin existens och universum har börjat existera så är slutsatsen att universum har en orsak till sin existens. Här då, orsak till sin existens, skulle det kunna vara Gud? Nu ska vi undersöka varenda del av det här argumentet lite noggrannare. För ni är kanske inte helt övertygade än. Den första har jag redan sagt lite grann om, att det handlar om allt som börjar att existera har en orsak. Och som sagt, jag tror inte att det är någonting som vi behöver egentligen argumentera speciellt mycket för. Det här är ett sånt här grundläggande trosantagande som i stort sett alla människor i hela världen är överens om. Orsak och verkan. När det gäller det här med att universum har börjat existera så kan man, nu ska jag få en liten historielektion. Förr i tiden
Det är väldigt relativt begrepp förr i tiden, men förr i tiden. Så fanns det egentligen två huvudspår kring hur man tänkte sig liksom varför universum finns. Det ena huvudspåret var universum är evigt. Det har alltid existerat. Och de som trodde så, det var i regel ateister. Vi behöver ingen gud, universum har alltid existerat. Det är nästan som man skulle kunna säga att i den världsbilden så blir universum gud. Det är liksom den yttersta botten på allting. Det andra huvudspåret var universum är skapat. Och därför har det någon gång i tiden börjat att existera. De två huvudspåren fanns. Det var ju troende i olika religioner som oftast då förespråkade universum är skapat. Och oftast ateister som förespråkade nej, universum är oändligt och det har alltid funnits. Det är oändligt även i tid. Det är evigt åt båda hållen, så att säga. Idag är det ju dock så. Under 1900-talet så har ju det här förändrats. Alltså, det finns inte en vetenskapsman idag, nästan, som tror att universum har existerat för evigt. Därför att bevisen är så överväldigande för det vi kallar för Big Bang-teorin. Och då kanske en del reagerar så här, vadå Big Bang? Är inte det en motsättning till kristen tro? Nej, absolut inte. Och man ska inte blanda ihop heller Big Bang-teorin med biologisk evolution. Det är två helt olika saker. Det var faktiskt till och med en kristen munk, jag kommer inte ihåg vad han heter nu, men som först la fram en teori eller ett förslag. Han var vetenskapsman och munk eller präst samtidigt. Ett förslag som liknar Big Bang-teorin. En kristen munk. Och faktum är så här att Big Bang-teorin går väldigt bra ihop med Bibeln, menar jag. Och jag ska ge några skäl till varför jag menar att det är så. Bibeln säger, i begynnelsen skapade Gud himlarna och jorden. Det är första versen i hela Bibeln. I begynnelsen. Det här talar om att det fanns en tidpunkt när världen började existera, när den blev skapad. Och när man skriver sådär på hebreiska, himlarna och jorden, så är det inte sådär alldeles säkert att man ska ta det bokstavligt som att mena våran lilla planet och så liksom himlen med moln på där uppe. Utan när man skriver ihop det sådär, himlarna och jorden, så kan det också, och jag menar att det finns starka skäl, rent bara liksom exegetiskt, utifrån bibelforskning och hävdat, det som egentligen är poängen här, det är att i begynnelsen så skapade Gud tiden, rummet, materian. Jorden står för materian, himlarna står för rummet och allt det där. Va? Det är ett sätt att säga, i begynnelsen skapade Gud allt. Alla beståndsdelar. I begynnelsen skapade Gud världen. Det här indikerar ju på något sätt att det finns en begynnelse. Och i den där begynnelsen så allting börjar. Det är precis det som också Big Bang-teorin säger. Universum har inte funnits för evigt. Det har blivit till i en specifik tidpunkt. Det man normalt sett brukar tala om idag är att det var för ungefär 13,8 miljarder år sedan. Men det är en tidpunkt i historien, även om det var ruskigt långt bort. Eller hur? Så är det inte oändligt långt bort. Utan det är en specifik tidpunkt. Och här uppstod allting som världen består av. En annan sak är att vi kristna tror att Gud skapade ur ingenting. Det har vi trott jättelänge, i minst 2000 år. Så har kristen teologi varit överens om att Gud skapade ex nihilo, ur intet. Gud använde inte något preexisterande, alltså något material som fanns innan. Många av gudarna i Babylon,
Bibeln är skriven lite i polemik mot andra gudar och andra religioner. Många av de religionerna menar att Gud har skapat från materia som redan finns. Ungefär som när man sitter med lera och kladdar ihop någonting. Man formar någonting nytt av den där leran. Så tänkte man att Guden hade skapat. Men Bibeln talar om att Gud skapar ingenting. Han har ingen lera att börja med. Han gör materialet självt. Och så skapar han av det. Och det står i Johannes evangeliet också i början där att av honom skapades allting. Och utan honom så blev ingenting till av allt som är till. Så att Gud skapar ur intet, det är också faktiskt någonting som går ihop med det vetenskapsmännen från början väldigt mycket till sin förvåning kunde se. Det verkar som att i den här smällen, i det här begynnande ögonblicket, så blev allting till ur till synes ingenting. Och sen kan man säga så här också, att i Bibelns skapelseberättelse, första Moseboken kapitel 1, så står det om att Gud skapade på 6 dagar och vilade på den 7:e. Ordet är för dag, jom, eller jomim, för det är plural oftast. Det behöver inte betyda 24 timmars dygn. Utan det kan lika väl betyda en lång tidsperiod. Så om vi accepterar det, att Bibeln faktiskt säger, och då kan man säga, men varför står inte det? Jo, men därför att det är någon som har översatt det till svenska. Och då har man varit tvungen att välja något ord. Och då har man oftast valt dag. Men läser vi på hebreiskan så finns det en dubbel betydelse här. Det skulle lika gärna kunna vara så att Gud har skapat på 6 långa tidsperioder. Och det där diskuterar bibelforskare om hit och dit. Men jag tycker mig se när jag läser det här att det blir en allt vanligare konsensus att man faktiskt talar om det som tidsperioder. Det är inte 24 timmar dagar. Och sen finns det ju faktiskt ett skäl till för det. Och det är ju att det finns liksom rent bara från Bibeln så att solen inte liksom blev till först på 3:e eller 4:e dagen. Så då kan du då ens räkna dagar. Som 24 timmars dagar till exempel. Det är ju ett problem som Bibeln själv ställer till med om vi ska tolka det som dagar. Ett annat problem som Bibeln själv ställer till med i den tolkningen, det är att det hände fruktansvärt mycket på 6:e dagen. Mycket mer om du lägger ihop kapitel 1 och 2. Så att det hände väldigt mycket på 6:e dagen. Adam till och med låg och sov och Gud han skapade Eva. Så det finns detaljer där som talar för, han namngav alla djur. Det finns detaljer där som talar för att det här kan inte äta rum på bara 24 timmar. Den 6:e dagen var förmodligen mycket längre än så. Men om vi läser det här som tidsperiod, då faller de här bitarna på plats. Och därför är det inget problem, i alla fall för mig, att man normalt sett idag inom vetenskapen kommer fram till att universum är 13,8 miljarder år gammalt, jorden är 4,6 miljarder år gammal och så vidare. Det innebär inte en motsättning med Bibeln. Sen finns det många olika teorier hit och dit och vi ska inte gå in på just nu. Men jag vill bara säga det, att Big Bang-teorin är i sig inte i motsatsförhållande till Bibeln och den kristna tron. Utan det finns tvärtom väldigt mycket i den teorin som jag tänkte säga, nu låter det nästan ondskefullt här, som vi kan använda för att argumentera för en skapelse. Och då tycker jag det är dumt att inte göra det. Och det finns några olika belägg också rent vetenskapligt för det här med Big Bang-teorin. En sak är att man har observerat att universum expanderar. Hur kan man göra det? Jo, här har vi en ballong. Om vi tänker oss här att vi ritar lite prickar på den här. Det här är galaxer. Stjärnor, solsystem. De finns här. Det här är universum, den här ballongen. Så finns det en massa olika galaxer och solsystem här. Det man ser, det är att oavsett vilken punkt man befinner sig på, så verkar det som att allting annat i universum är på väg bort ifrån oss. Hur kan man förklara det?
Det är inte logiskt, alltså om det är ett statiskt universum, varför ska allt då röra sig bort just liksom från där vi är? Men om man tänker sig universum som en ballong så här, och så bara blåser man upp det. Ser ni vad som händer med prickarna då? Alla prickarna far bort ifrån varandra. Oavsett vilken punkt på den här ytan jag väljer att utgå från, så när jag blåser upp ballongen så kommer alla andra punkter röra sig bort från den punkten. Oavsett vilken punkt jag väljer. Och det är ett sånt belägg som man har börjat sett för att det verkar som att universum expanderar. Och då tänker man sig att om det expanderar så måste vi ha börjat någonstans. Det kan inte expandera, vi räknar baklänges och så kommer vi fram till en tidpunkt när det var liksom noll, eller vad man ska säga. Det är ett skäl. Det finns andra skäl också, man brukar tala om röd förskjutning och bakgrundsstrålning. Man har uppmätt saker som faktiskt var förvånande till en början för vetenskapsmännen, men som har bekräftat gång på gång den här teorin om Big Bang, alltså universum har börjat att existera någon gång längre bak i tiden. Det är inte evigt, utan det har en begynnelse. Och det här är ju som sagt vetenskapsmännen stort sett helt överens om. Så om det nu är så att universum har en begynnelse, och om vi är överens om att allting som börjar existera har en orsak, då är vi tvingade att dra slutsatsen att universum har en orsak till sin existens. Och det här är anledningen till att ateisterna förr inte ville acceptera ett universum med en begynnelse. För man tyckte att det pekar för mycket på en gud, på en skapelse. Det är mycket enklare med ett evigt universum. Idag pekar alla bevis i motsatt riktning. Och alla accepterar den där observationen. Förutom en del fundamentalistiska kristna i en del av världen som inte riktigt, ja, som jag tänker säga, både tolkar Bibeln på ett väldigt knepigt sätt och använder vetenskap på ett väldigt knepigt sätt. Det är oftast den typen av kristna man tar upp i debatter, för ni vet, media, de vill ju ha fight. Då tar de liksom den mest rabiata ateisten de kan hitta och så den mest fundamentalistiska amerikanska högerkristna man kan hitta, och så sätter man ihop dem och så blir det fight. Men det blir ju inte, alltså, det för ju inte resonemanget framåt alltid. Yes. Angående slutsatsen då. Är det verkligen då nödvändigt att orsaken är Gud? Ja, alltså, vi kommer ju längre fram i den här kursen börja specificera vilken slags typ av Gud det skulle kunna vara, men vi är inte där än. Men är det så att den här orsaken, varför måste det vara Gud? Kan det inte vara någonting annat? Och då skulle jag vilja ge några skäl och några tankar här. Och det första är, orsaken till universum måste med nödvändighet vara utanför universum självt. Alltså, om vi ska börja säga så här att universum har skapat sig självt, då gör vi en logisk vurpa, därför att det betyder att vi säger att någonting existerade innan det existerade. Alltså vi kan inte säga att X har skapat X. Det är nonsens. Logiskt nonsens. Universum kan inte ha skapat sig självt. Vad består då universum av? Jo, universum består av tid, materia och rum. Alltså utrymme. Rymd. Så om vi ska söka efter en orsak till universums existens, måste vi gå utanför de kategorierna. Vi måste hitta någonting som är utanför tid, rum och materia. Någonting icke-materiellt. Någonting som är tidlöst och evigt. Och någonting som inte kan begränsas eller beskrivas eller ens mätas med rumsliga mått och termer.
För att om vi för in någonting av det, då för vi in en beståndsdel av själva universum i dess orsak. Och det blir ett problem. Så, vad är det då som uppfyller de här kriterierna? Ja, det kan vara abstrakta objekt, som till exempel tal. Två är någonting som i sig är icke-materiellt. Vi kan ha två stolar, då är det någonting materiellt. Men själva begreppet två, är ni med på det? Är inget materiellt, det är bara ett abstrakt objekt. Någonting vi har hittat på, skulle man nästan kunna säga. Även, jag hittar på inte riktigt här, vi har upptäckt det och vi har satt ett namn på det. Men det är abstrakta. Problemet är bara att abstrakta föremål inte kan skapa någonting. De kan inte orsaka en enda liten grej i sig själva. Det andra alternativet vi har, det är ju någon slags immateriell, okroppsligt medvetande eller väsen eller någonting sånt. Och jag skulle vilja säga att lägger man samman de här sakerna, någonting som står utanför universum, alltså bortom tid, rum och materia, någonting som är icke-materiellt alltså, och som inte är ett abstrakt föremål, utan en verklighet, fast inte en verklighet vi kan beskriva med just de här tiderna. Då får vi någonting som väldigt mycket liknar tanken om Gud. Och som sagt, vi hinner ju inte, jag menar, vi har 5 måndagar på oss, så att jag tänker inte bli jättemycket mer specifik än så just nu, för vi kommer gå vidare och titta på olika andra argument som tillsammans kompletterar varandra. Men är ni med på resonemanget så här långt? Och då finns det lite motargument, lite invändningar. En invändning som är ganska vanlig. Ja, men vem skapade Gud då? Har ni hört den någon gång? Ja, ni nickar och fnissar och räcker upp händerna. Vem skapade Gud? Men då är det ju så här, va? Allt som, vad står det där? Börjar existera. Har Gud börjat existera? Nej. Vi tror att Gud är evig. Och det är faktiskt så här att det här är inte bara ett sätt för oss att klämma in Gud i det här, utan det är med nödvändighet så att, alltså, vi har bara två alternativ. Antingen har vi en oändlig orsakskedja bakåt i tiden. Tänk er dominobrickor. Den ena faller, så faller den andra, va? Och så tänker du en sån länga med brickor som inte har någon början. Det är bara en oändlig kedja med dominobrickor. Det har aldrig startat, men av någon anledning så faller alltihopa. Det är ett alternativ. Att vi har liksom, det finns ingen yttersta orsak, utan alla orsaker är orsakade av en tidigare orsak, och så pågår det i all oändlighet. Eller så är det så att det finns en yttersta första orsak. Det finns någon som har knuffat igång den första dominobrickan, och det är därför det rör sig. Och det finns en medeltidsteolog, han heter Thomas av Aquinas, han menar så här att eftersom vi i världen idag ser att saker är i rörelse, det är inte bara statiskt så här. Allting är inte bara helt stilla och bara som en skulptur, utan vi ser hela tiden att det händer grejer. Det rör på, saker händer. Då menar han, det måste ha funnits någon som har varit den första röraren, menar han. Alltså den som har tryckt igång allt, den som har gjort den första rörelsen. För han menar att annars skulle allting bara vara statiskt. Om allting bara är. Nej, men det rör ju på sig, det händer saker. Vem satte igång den första rörelsen? Och då menar han att det måste vara Gud. Och det finns en annat problem också med en oändlig orsakskedja. Det är väldigt, alltså rent matematiskt så är det problematiskt. Det är ganska lätt att tänka sig det framåt. Alltså om vi börjar på 0 och så räknar vi 1, 2, 3, 4, 5, så kan vi ganska enkelt tänka oss att det här skulle kunna pågå i oändligheten, eller hur? För
det finns ju liksom ingen översta gräns på hur långt vi kan räkna. Och det finns ingen nedersta gräns heller. Vi kan räkna minus 1, minus 2 och så vidare. Problemet är bara att om du antar en oändlig orsakskedja bakåt, så när kommer du fram till nu? När kommer du fram till noll? Om du tänker att du går så att säga från minus här då, och så hela vägen till noll och till plus. Om det är oändligt åt det hållet, alltså framåt kan du alltid tänka, men noll orsakar ett och ett orsakar två och så vidare. Men om det är oändligt långt bakåt i tiden, när kommer du fram till noll? Eller när kommer du fram till något nummer överhuvudtaget? Det är om det är oändligt. Samtidigt som du aldrig kommer komma fram till noll, så kommer du också ha passerat noll för en oändlighet sen. Och det här blir ologiskt. Nej, men se, det blir en absurditet. Så att det finns ett rent matematiskt problem med att tänka sig en oändlig orsakskedja bakåt i tiden. Det leder till matematiska absurditeter, kan man säga. Jag hörde att det liksom knakade i huvudet på er. Så vi har bara två alternativ. Och då har vi bara ett alternativ kvar. Det är en första yttersta orsak. Och den måste då med nödvändighet vara evig. För annars är den ju själv orsakad. Så om vi inte kan tolerera en oändlig orsakskedja, så tvingas vi till slutsatsen om en första evig yttersta orsak. Och om vi har svårt med begreppet evig, så kan vi ju tänka oss tidlöst då. Alltså inte någonting som bara existerar och klockan tickar, utan något som bara är utan klocka, utan tid. Det bara är där. Därför att det är ju nämligen så, allting i vår värld kan existera i fyra tillstånd. Antingen är det, eller så är det inte, eller så har det varit, eller så kommer det att vara. Men om du plockar bort tidsdimensionen helt och hållet, så blir du bara kvar med två alternativ. För om du inte har tid, så kan, är det totalt nonsens att säga att någonting har varit eller kommer att vara. Då får du bara två alternativ. Antingen är det, eller så är det inte. Och Gud säger själv, Andra Moseboken 3 och 14. Jag är. Punkt. Jag är. Det är så han presenterar sig själv. Vi hinner lite till också. Det är fantastiskt. Det finns andra invändningar mot det här argumentet. Och det är att man börjar prata om någonting som kallas för multiversum. Är det någon som har hört talas om det? Multiverse. Max Tegmark pratar om det. Ja, Max Tegmark, den svenska matematikern i, vart är det han är? I New York, Boston. Boston. Han är en väldigt intressant människa, måste jag säga. Men han pratar om det, multiverse, multiversum. Då tänker man så här att, men det finns inte bara ett universum. Det finns inte olika teorier, alltså olika varianter av multiverse. Antingen tänker man så här, men det kanske är jättemånga universum som har avlöst varandra. Eller så tänker man så att det finns oändligt många universum parallellt med varandra. Och då råkar det bara bli som det blev här. Jag menar, finns det oändligt många, så måste det bli exakt som det är här just på något ställe, eller hur? Eller så tänker man så att det finns avknoppningar av universum. Och det kopplar man ofta till sådana här saker som svarta hål och maskhål och sånt. Man tänker så att i ett svart hål så kanske det börjar ett nytt universum, ett nytt Big Bang till någon annan värld. Och så liksom knoppas det av och växer så här. Och då tänker man så här, då gör man sig liksom, då tar man bort det här argumentet. För då har man ändå på något sätt fått fram ett evigt universum, bara det att vårat universum är liksom en del av det här större multiversumet. Och då behövs inte Gud. Men det finns tre invändningar som jag vill vända mot den här invändningen. Och det första är att även ett multiversum måste ha haft en start någonstans. Och det här är så avancerat, så det kommer vi inte gå in på. Det fattar inte ens jag. Utan här,
inte ens nu, det är väldigt högfärg. Förlåt mig, Gud. Men jag ska vara ärlig och säga, jag förstår inte det här. Och det gör de flesta inte. Utan här förlitar vi oss på auktoriteter. Det finns några forskare som heter Bord, Guth och Wilenkin. Som har, de har ett teorem. Alltså ett fysiskt teorem. En teori. Som har liksom bevisats. Som kallas för Bord, Guth, Wilenkin-teoremet. Det är inte så konstigt. Och de har bevisat teoretiskt att även ett multiversum som i genomsnitt expanderar, alltså alla universum behöver inte, men om det finns expansion, måste ha haft en begynnelse. Så fråga mig inte om det här sen, men ni kan ju leta upp det på internet eller något sånt. Ja. Bord, Guth, Wilenkin-teoremet. Så här ska Aron stanna. De själva har gått ut och sagt att vi har liksom inga agender med det här. Vi har märkt att det är massa kristna som använder det här, apologet och sådär. Och vi vill liksom bara ta avstånd från att vi liksom inte har gjort det här för att stötta dem eller någonting sånt där. Så att jag vet inte om de är troende själva. Men de har i alla fall kommit fram till den här slutsatsen. Även ett multiversum, som alltså om det finns expansion i det, så måste det ha funnits en begynnelse även till det. En annan invändning. Det finns en teori som heter oscillerande universum, och då tänker man sig ungefär så här. Att här har vi ett universum och så blir det en Big Bang här och så expanderar det. Och så sen helt plötsligt så kraschar det här i en Big Crunch och sen blir det ett till universum här. Och så tänker man sig att det här pågår i oändligheten. Då har man också gjort sig av med det här argumentet och tänkt och liksom gått tillbaka egentligen till principiellt tanken om ett evigt universum. Det är bara det att det är flera små bubblor så här. Problemet med det här är bara att det finns något som heter termodynamikens lagar. Och när man forskar på det här ska ni inte heller fråga mig för mycket om. Nu tar jag liksom rent av vad fysikerna själva säger. Då är det så här att man menar att det här kommer inte heller vara liksom statiskt. Varje bubbla kommer inte bli lika stor, utan det är ungefär som en studsboll. Det kommer ackumuleras energi i varenda krasch. Du vet, när du studsar en studsboll så kan det bli större och större studs, va? Så att det ser inte ut så här, utan det ser snarare ut så här. Och börjar du räkna tillbaka från det här också, så kommer du till en begynnelse. En början. Någonstans. Och sen den tredje saken då. Det är att man kan tala om oändligt många universum. Men då vill jag säga så här. Det är ju så spekulativt det bara kan bli, för det första. Om man tänker så här, nej men vi vill inte, alltså Gud, det är bara för dumhuvuden. Gud är bara, alltså det här är ju 100 gånger mer spekulativt. Det finns inga som helst erfarenheter eller observationer som pekar på att det skulle finnas ett oändligt antal universum. Det är bara en teoretisk konstruktion. En möjlig teori som inte har några belägg förutom spekulation. Så här kan man ju faktiskt vända på det och säga så här att, ja men, om du tror det, varför har du då så svårt att tro på att det skulle kunna vara en gud? Som kanske till och med människor säger att de har erfarit och så vidare, va? Som ligger bakom det. Det är det första jag vill säga. Det andra, att det är otroligt osannolikt. I den faktiska världen så observerar vi aldrig oändliga antal av några föremål eller företeelser. Vi kan matematiskt hålla på och ha roligt med oändligheter. Det är faktiskt roligt. Man kan ju matematiskt komma fram till att det finns olika stora oändligheter och sånt där, jätteintressant där. Men så matematiskt kan vi hålla på och ha roligt med det. Men i den faktiska världen har vi aldrig någonsin liksom observerat ett oändligt antal av någonting. Av föremål eller företeelser. Vi kan säga så här, det finns oändligt mycket sand i världen. Men det är ju inte sant. Det finns ju inte oändligt mycket sand i världen. Du skulle ju faktiskt hypotetiskt sett kunna räkna alla sandkorn.
inte i praktiken, men hypotetiskt, alltså det finns en gräns, eller hur? Varför då ska man föra in tanken på att det finns ett oändligt antal faktiska universum? I min värld verkar det som inte bara spekulativt, utan bara någonting som finns i tanken. Det är någonting som bara existerar liksom spekulativt. På samma sätt som vi kan hålla på med matematiska oändligheter. Det är ingenting som existerar i verk. Alltså, förstår ni vad jag vill komma åt? Så den tanken när det gäller eller multiverse och oändligt många, den är osannolik, spekulativ, och det finns ingenting som talar för den, kan man säga. Inte än i alla fall. Och sen har vi en till sak som en del säger. Känner ni till Stephen Hawking? Cambridge Lars-Göran Hansson. Eller hur? Han som sitter i rullstol och han är ju död nu. Men han har skrivit, han är väldigt känd, väldigt smart forskare. Den bok som gjorde att han blev mest känd, Kosmos, en kort historik, där slutade han med att om ni hittar en, liksom, den här stora, man kallar det för M-teori, men liksom en generell teori som kan förklara allting, då tänker vi Guds tankar, avslutade han. Jag kommer ihåg när jag läste den som tonåring, wow, tänk om man tror på Gud. Men innan han dog så skrev han en till bok som heter The Grand Design, och där så avfärdar han tanken på Gud. Och så säger han att, nej, universum uppkom ur ingenting. Problemet är bara, och ni ska få till boktips nu om ni vill. Den här John Lennox, han har skrivit en liten bok som heter God and Stephen Hawking. De har ju förhoppningsvis träffats nu då. Men här, så här, dekonstruerar han det där argumentet helt och hållet. Och han säger bland annat så här att nonsens förblir nonsens även om det är uttalat av världens främsta forskare. För han är alltså Stephen Hawking är jätteduktig på att ta fram observationer och göra fysik, men när han ger sig in på filosofi, då är det inte alltid så mycket av. Och det är det han gör här. Så att nu tappar jag lite grann min egen tanke. Jo, men han säger att det uppkommer ingenting. Men då måste man veta så här, när han, och så finns det en som heter Lawrence Krauss också, som är en rabiat ateist. När de talar om att universum uppkom ur ingenting, så menar inte de ingenting. På det sätt som vi vanligtvis använder. När filosofer pratar om ingenting, så menar de ingenting. Icke-existens. Va? Men när Hawking och Krauss talar om ingenting, så menar de kvantfluktuationer i vakuum. Han har ju lärt det också. Alltså, poängen är, ni behöver inte lära er det, ni behöver inte förstå det, men poängen är att de inte menar ingenting, utan de menar bara att i universum, i vakuum, det som vi kanske ibland kan kalla ingenting, så finns det ändå en massa saker som händer på kvantfysisk nivå. Och utifrån det så kan man förklara hur universum skulle ha kunnat uppkommit. Men det i sig säger ju ingenting om det här argumentet. Hur uppkommer någonting ur ingenting? Vi menar ju inte deras ingenting, vi menar ju inte riktigt ingenting. Eller hur? Så att där måste man vara lite försiktig, de är luriga där. Hawking säger att men universum kan ha uppstått av sig själv ur ingenting eftersom det finns en gravitationslag. Vad har han gjort där? Jo, han har gjort en logisk vurpa. Han har sagt så här: universum uppkom ur ingenting för att det fanns någonting. Eller hur? Han får hur smart han vill. Och hans bok är superintressant. Om svarta hål. Men han har fel. Han har fel när det gäller det här, den här slutsatsen som han drar. För då är han ute och försöker vara filosof utan att riktigt kunna det. Så. Vi skulle kunna gå in på steg efter steg efter steg, och jag hoppas att det här sätter igång både tankar och funderingar och frågor och sånt här hos er. Men bara för att repetera, de flesta är överens om det här. Allt som börjar existera har en orsak till sin existens. De flesta är överens om att universum har börjat att existera. Både ateister och troende forskare. Universum måste då ha en orsak till sin existens,
Och det verkar som att teorier som har med multiversum och andra saker för att komma runt det här, de är antingen spekulativa eller så visar andra forskare att även de scenarierna måste någon gång ha haft en början. Någonting som har satt igång dem. Och då leder det fram att det måste ha funnits en yttersta första orsak till universums existens. Och då har vi också sagt att den yttersta första orsaken måste med nödvändighet vara evig, icke-materiell, utanför tiden och rummet. Men inte ett abstrakt föremål som ett tal eller någonting sånt. Utan någonting som faktiskt kan orsaka någonting på riktigt. Och då har vi i alla fall ringat in alternativen och kommit väldigt nära den kristna tanken om en skapande gud. Vi är inte riktigt hela vägen än, för vi har 4 kvällar till. Men vi har ringat in det och vi har kommit nära någonting som liknar vad vi kallar för gud. Och jag skulle vilja avsluta bara med att ge dig en tanke, någonting att fundera på. Och det är så här, det är en liten hönan och ägget fråga. Vad var först? Var det slumpen? Eller fanns det en tanke? Var det slumpen? Eller fanns det en tanke? En plan, ett medvetande. Titta på världen, titta på universum. Vad tycker du är mest troligt? Att utifrån slumpen och viljelösa, opersonliga processer så har den här världen kommit till och vi sitter här och kan ha intellektuella saker för oss. Eller är det mer troligt att det från början fanns en tanke? Eller ett medvetande. Och det är jätteintressant. Alltså inom fysiken idag så har man faktiskt teorier där man börjar fundera på om det inte är så att medvetande är det som ligger till grund för verkligheten. Och det här kan ibland bli lite new age-igt. Men jag vill bara lyfta tanken med er. För att man har sett till exempel att elektroner, alltså små elementarpartiklar, de beter sig annorlunda om man observerar dem. Eller om man inte gör det. Och det är superintressant. För det finns ingen i hela världen som har någon aning om varför det skulle kunna vara så. Vad var det du sa om medvetande? Nej, jag säger att en teori, att just liksom det här med medvetande är kopplat till verklighetens yttersta grund på något sätt som vi hittills inte har riktigt kunnat förstå. Och som sagt, det här kan ju dras åt ett väldigt new age-igt håll. Men det kan också dras till följande tanke från Johannes evangeliet 1:1. I begynnelsen var ordet. Logos på grekiska. Det är mer än bara ord. Det här är liksom en tanke som fanns i den världen, i den kulturen då. Att man talar om logos som någon slags liksom bakomliggande tanke bakom allting. En plan. Någon slags gudomlig liksom vilja. Och Johannes säger så här: i begynnelsen var logos, ordet. Och ordet var hos Gud och ordet var Gud. Och så säger han sen att ordet blev människa och bodde ibland oss. Och så menar att det här är Jesus Kristus. Utifrån den tanken att det som var från början inte var slump utan ett intellekt, ett medvetande med en plan och ett syfte. Det är det vi kristna tror. Då ställer jag frågan igen, vad är egentligen mest sannolikt? Utifrån den värld vi ser idag. Och för min del så landar jag att jag tycker att det är otroligt mycket mer troligt. Otroligt mycket mer troligt, det var en sätt att säga saker också. Att det finns en tanke bakom. En plan, ett syfte, ett medvetande, en intelligens.
Och nästa måndag så kommer vi att gräva djupare i det. För då ska vi första passet prata om förhållandet tro och vetenskap. Och andra passet ska vi gå in på såna här frågor som: vad i världen, vad i naturen pekar på en intelligens, eller någon slags intelligens eller tanke bakom alltihopa. Så det ska vi gå in mer på nästa gång. Jag tror att det är allt för ikväll, men innan vi slutar så tycker jag att vi ber en bön. För det är jag som bestämmer, så nu vet jag. Jesus, jag tackar dig för att vi får samla det här tillsammans med varandra och dig. Och ha det trevligt och dricka kaffe och äta äpplen och filosofera. Jag tackar dig, Herre, för att vi får lägga det vi har pratat om idag i dina händer. Jag ber att det ska fastna, att vi ska komma ihåg de viktiga bitarna och att det ska kunna vara till användning för oss. Och jag ber också att för den som tvivlar så ska det här vara en hjälp ändå att hitta någon slags fast grund under fötterna. Någonting att börja bygga på. Jag tackar dig för det. Och jag ber att du ska välsigna varje person i det här rummet just nu. Troende eller inte troende, eller mitt emellan tänkte jag säga. För du välsigna varenda en, för du älskar oss oerhört mycket. Och jag tackar dig för att du inte bara har en plan för universum. Du har en plan för varenda en av oss. I Jesu namn. Amen. Tack så mycket för att ni kom. Jag hoppas att vi ses nästa måndag allihopa. Och är det någon som vill ha en ballong så finns det.